Det klør så fælt på balla. Oh, alla! Hallo! Alla! Hallo! Alla! Hallo! Alla! Hallo! Hallo, hallo, hallo! Varsågod, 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 kom in, kom in, varsågod, varsågod, fitt, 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 fitt. Hæ? Fitt, fitt, ska jag finna fram en stol. Fitt, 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 fitt. Det är dock och klå sig. Det ser du som sitter. Det är då. Grudal, grudal, grudal. Grudal, grudal. God dag, ja, god dag, ja, god dag. Ja, vad tror du, vad tror du att du här, du har nu här? Hä? Vad tror du här, här? Jag har ju beställt timme. Är det? Jag har beställt timme. Beställt timme? Ja. Timme? Ja. Timme? Ja. Kan vara allvarligt. Ja, men har du, har du då, har du då sån, har du då sån cymbaler? Vad sa du? Cymbaler, klarinett. Ja. Och putta in, du vet jag. Vi må nok sende hamrefest og ta runkebilder. Hva sier? Sende hamrefest, syke lys og ta runkebilder. Runkebilder. Runke. Runke. Ikke takk for prøvesen. Ikke du, det er ikke kommet fast. Ikke alt der er bussepott. Ikke alt der er alle botten. Du ser det ikke kommet fast. Jeg skal ta lunke billet. Du ser så. Ja. Nu har den tid till det då. Ja, gutta på runkavdelingen, de håller kuken. Gutta på runkavdelingen, håller kuken. Det är inte att prova att säga att jag håller kuken. Men är det ingenting du kan göra här då? Jo, men det kan vara allvarligt. Nej. Jo! Kan du så glickla och glickla? Hä? Kan du så glickla? Titta musa. Inte doktor Pusin. Inte du se ta klinikoklonis. Klinikoklonis. Du förstår. En teknologisk undersökelse. Du vet du. Du vet du. Här! Nej, där. Här! Ja, här. Ja, men Åge Abrahamsson, nu kan du se vad du har ställt i stannet. Ha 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 ha
Nei. Nei, Karanda. Søster, søster. Hanske. I'm going in. And I hope you don't fish me. Doktor! Doktor! Hvis du finner en hov og lydersen der, så ta han for Guds skyld ut der ifra. Si meg! Si meg! Hæ? Bruker du fett av meg? Hæ? Bruker du fett av meg? Du hører vel faen ikke noe mer, kom igjen, du ikke fett av meg, de fører varene, det er helvete sånn.